Hallå allihopa. Nu var det en stund sedan jag var i garaget faktiskt, så det har inte blivit något så mycket vloggande härifrån. Planerna nu är väl att nu har jag skruvat loss så mycket som möjligt från Lexusen. Så motor och låda ska ur om någon dag och sen så ska den till skroten. Det är några små grejer som jag ska ha och då får jag plats med en bil till. Då ska jag göra rent här inne tänkte jag, för då är det mycket saker som försvinner. Jag tänkte jag behåller nog inte sätena till Lexusen för de var ju så pass dåliga ändå. Vart mögliga och lite rever i och så är det inte värt det att spara dem känner jag. Det är vad jag håller på med nu i alla fall. Jag håller på och plocka delar. Planen efter det. Jag vill ju laga rosten på den nya 95an. På tröskel och tak och huv. Punktlackera det och slipa och allt sånt där som hör till. Sen fick jag väl, som jag alltid får idé eller som jag haft hela tiden egentligen med den lila BMWn. Riva ur inredningen. Och sen byta golvet helt enkelt. Gå över bromsar, gå över allt sånt där som behövs för att göra den något fräschare i alla fall. Golvet behöver ju ses över definitivt och trösklar. Så det är om jag köper färdigt golv och färdiga trösklar och så svetsar dit det. Men inget planerat än. Det är lite annat som får prioriteras också än det jag har i huvudet. Det är fortfarande saker kvar hemma att fixa i lägenheten med kaklet. Kaklet är på plats. Sen fog och alla sånt grejer, lite lister överallt. Så det är lite olika saker att prioritera helt enkelt. Ja, sen letar jag även plats för BMW-cabben då, som jag har inne. Det är lite dumt att ha en bil stående på förvaring här inne när jag väl ska meka och grejer. Nu är det ju visst kanske lite fix på den då, men jag kan ju köra iväg den så länge så får jag ta den när jag vill. När jag vill ta det helt enkelt. För den är ingen prio nu under vintern känner jag. Även fast bakrutan skulle behöva bytas ut och olja och sånt skulle behöva bytas och lite sådana saker. Är det något speciellt som ni skulle vilja se? Eller vill ni bara att jag ska försöka? Nu är det svårt att lova det här, men försöka få videos ut lite oftare än 1 till 2 veckors mellanrum. Det blir lite långt emellan känner jag också. Men nu har jag inte haft tid och lust riktigt efter jobb och sånt och sticka ner i garaget och haft planer på helgerna och lite sånt. Så det är bara att ta tag lite då och då. Gå till garaget och greja lite. Då får man vara där från morgon eller från eftermiddag till kväll då, efter jobbet. Eller på någon helgdag. Kunna vara där hela dagen och greja. Ja, det är väl detta jag håller på med nu i alla fall. Plockat av toppen så ja, försöker få bort så mycket kablar och slangar som möjligt. Och det här är ju en riktig favorit på den här motorn. Startmotorn sitter under där, toppen sitter ju över allting. Så det måste bli ett jäkla jobb att få bara bytt startmotor på en sån här. Jag hoppas inte jag behöver göra det på min i alla fall. Jag tror han bytte startmotor och kamrem och vattenpump innan jag köpte den. Finns inget papper dock för han gjorde det hos någon han kände. Så jag vet inte vad jag ska lita på, men den ser fräsch ut kamremmen i alla fall. Vad jag ska greja med mer nu egentligen. Nej, inte så mycket. Jag har lossat alla bult som går till motorn och växellådan och kardan och allt sånt där. Så vi lyfter ut motor och låda i samma veva. Kapade bort lite ur fronten så att den är mycket lättare att få ur. Och sen ska jag ju ta av katalysatorerna då. För de vill han ha på skroten. Så han tar bilen så får jag pengar för kattarna i princip. Men nu har jag ju tagit mycket saker som folk vill ha då. Det är bara bra att skicka iväg den här. Försvinner den. För nu är det nog inte så jättemycket av värde känner jag kvar. Eller då, som är värt att ta vara på. Det kommer folk i vågor men nu, det får vara. Jag lägger ut den en sista, allra sista gång nu. Så får vi se om någon vill köpa någonting. Så om det är så att ni vet någon som har en Lexus så ta gärna, eller be dem gärna ta kontakt med mig och hör om jag har någonting kvar som de behöver. Det är inte omöjligt. Allt, det mesta smått och gott är ju taget men det finns alltid någonting att ta säkert. Och när jag får bort den här Lexusen då så kommer jag ju greja med någon bil i alla fall. Jag vill ju typ bara, det är massa småfel på alla bilar egentligen som jag vill fixa. Men det, ja, allting som är att göra. Vi kan ju börja med i turordning så länge som jag har haft dem. Den bilen som jag har haft längst av dem jag har är BMW-caben. Där är fixa bakruta, fixa dörrsidor, vill fixa ett hål i förarstolen. Men jag har köpt upp två svarta stolar men en utan dyna och sånt i då. Så vi får se vad det blir med den. Men prio på den är ju bakrutan eller ny sufflett, vi får se vad det blir. Andra efter den är 95 kombin som vi åkte med till Öland. Den är startmotor då såklart som ska bytas på. Som ska bytas. Efter
det så har vi Lexusen. Den, jag vill ju, jag tror det är någon sensor till bromsbeläggen som ja, aktiverar att bromslampan börjar lysa då. Men det händer bara, det händer inte när man startar bilen. Det händer bara när man trycker ner pedalen. Så det kan ju vara någonting annat också, men jag tänkte gå över och kolla dem i alla fall. Sen när jag byter damasker, då byter jag damasken istället för att köpa en ny drivaxel. Det är inre. Så det blir lite jobb med det också. Sen att kolla upp felkoden som jag har på den. Det är ju motorlampa och TRC off-lampa som lyser när man startar bilen. Och jag har ju koderna. Och det var någon som föreslog att det kunde vara just den saken då. Eftersom kylfläkten hade flögat av en gång så kan jag ha skadat någonting. Men det är planen med den. Och fixa så att bilen bara går helt enkelt och är laglig. Nästa efter det, om det var Saab 9-3 eller var det BMW? Det var nog BMW jag köpte först. Ja, det var det. Den lila BMW. Den är det ju lite jobb på. Den är ju klassad som isbil typ. Rostig golv, in i mitt backspegeln sitter inte på plats, sliten inredning. Något som klunkar eller något som slår i när man kör. Så det är väl byta bromsar och helköret och kolla över vad som är att fixa egentligen. Maskinellt går den ju bra. Inget att klaga på. Så det är frågan om hur mycket tid man vill lägga på den också till slut. Men det är med den i alla fall. Sen har vi 9-3 och den är ju oljeläckage på. Det är väl det enda felet som är på den. Men jag har ju torkat rent runt tråget och uppåt. Men jag har inte kört in den igen och kollat vart det läcker ifrån helt. Det var ju mycket packningar bytt 2015, men det betyder ju inte att allting är rätt gjort heller. Och sen 99 då. Det är också någonting som klunkar eller slår i vänster fram när man kör. Så den får upp på lyften så får jag testa att snurra hjulet och se om det låter någonting då. Eller om det, ja, bromsar får jag också gå över lite annat. Sen så är det ju, det kommer inget bränsle längre. Och det är mycket troligt att det är skit i tanken, skit i ledningarna, bränslefilter. Så jag ska ta en flaska med bensin vid pumpen då och se om den suger. Och gör den det så är det någonting i ledningarna som blockar att det inte kan sugas bränsle från tanken då. Men på den är det väl egentligen bara det någonting på alla bilar jag har. Får den att gå och bromsar, byta olja och allt sånt där nödvändigt. Kolla lampor, sen så tror jag inte det är någonting med rost på den att fixa. Utan den får våran patina den är, det skicket. Än så länge i alla fall. Det är lite fränt, bara ha en sån gammal bil tycker jag i alla fall. Och sen den senaste 9-5. Där är det ju rostfläckar som jag vill fixa. Solid svart färg, så det är ju bra färg att jobba med så. Fronten får jag väl lämna in framöver. Planen är väl att kanske köpa coilovers till den och få den något sänkt. För den är väldigt hög nu. Så det är planen med den, plus att köpa en ny display då, istället för den gröna skärmen som är. Det har berättat också att man kan byta ut till en sån skärm. Och det står också på listan att göra på den. Det var väl egentligen alla mina bilar som jag har. Och det är väl tråkigt att säga, men problem med alla bilar. Någonting i alla fall. 9-5 är ju körbar och sånt här besiktad och inget fel på så. Bara lite kosmetiskt och uppgraderingar och så. Men är det någonting som ni undrar över någon bil så är det bara att skriva i kommentarer eller någonting om ni tycker att någon bil hade passat att göra så med, eller så med, eller så, eller så. Vad som helst liksom. Det är ju lite fix kvar i garaget också. Jag är inte helt klar med inredningen i förrådet. Eller mitt mekrum. Det är lite kvar att beställa och sådana saker då. Den ska ju bygga avgassystem på Lexusen. Det ska bli raka rör i alla fall så den kommer låta gött. Ja. Det är lite att städa här inne. Mycket grejer ska ju till skroten. Allt där i den blåa, sen är det mycket att sortera upp över hela vägen här. Fronten, för jag får se om jag skickar mig till skroten, ingen som vill ha haft den än. Huven på andra sidan där, sen är det mina köksstolar hemma då. De köksstolarna, de ska målas en gång till då, sen kan jag ta dem härifrån. Och då blir det ytterligare lite mer plats. Sen har vi båtmotorn, får vi se hur jag ska göra med den. Sen är det ju nu efter coronan då, som folk ska ha delar. Så det är ju hela den hyllan, det har jag visat också. Mycket som ska bort där bak. Nu har jag egentligen inte så mycket att göra i garaget. Ska få motorlyft och lyfta ut motorn. Så har beställt slang till högtryckstvätten så jag har inte kunnat tvätta bilen heller. Nu tror jag att jag ska ta den till biltvätten här i stan. Så kan vi köra igenom där.
För den är inte polerad och sånt, så det är mycket tvättrepor som spelar roll. Jag vill bara ha den lite ren och få bort lite fågelskit och såna grejer. Så jag tänkte väl att vi rundar av ifrån garaget så drar vi iväg i bilen. Där har vi det. Jag gillar mest texten i rutan. Det är underbart, jag använder typ alla de här. Det är mest bara coolt. Och så måste vi göra det viktigaste ljuset. LED-listerna och... Det börjar regna också, det var ju typiskt. Men vi får se, jag kanske tvättar den ändå. Bara en snabb spolning. Kostar 79 spänn tror jag. Ja, då kör vi. Lite extra avfettning skulle vi ha. Och kör bara med spolning. Så det är inga borstar. Om ni undrar. Och nu sista torkning. Wow. Så ja, det var det klart. Dags att köra ut bara igen då. Så där. Det var ingen riktig vlogg där jag inte gjorde någonting speciellt och pratade lite bara. Så här kan det bli ibland också. Det är kul bara det att få lite material att prata om ibland också.
Men kommentera gärna om ni, om det är något speciellt som ni vill se, så jag kan få lite idéer också kanske, och lite motivation till att visa upp det. Vad vet jag. Nu är jag klar för idag i alla fall. Ska jag hem och käka mat och lite annat, så får vi ses en annan dag. Och då ser det säkert helt annorlunda ut i garaget, så missa inte det. Hej då så länge. Thank you.